Hej, jag heter Marcus Edblad. Jag är svensk rekordhållare i långdrive, 432 meter. Mitt namn är Mikael Lindblom. Jag är Europamästare i långdrive 2008. Och tillsammans med Marcus så är vi Longdrivers av Stockholm. Vi valde Dixon Earth för den ger oss maximal längd på alla slag. Dixon Earth är den enda bollen som är tillverkad helt utan tungmetaller och gifter. Till och med paketet är miljövänligt. Dixon Earth tål nästan vad som helst. Det här är hög kvalitet.